If really go again, Rexham. They have a title when you say hello på orkiska. Ja, jag är då Leif Rolf Berse. Och detta här är del 2, avsnitt 2 av mig själv självsnackande. Och i detta lilla avsnittet så ska jag snacka om min familj, min uppväxt, vad min familj sysslade med och sådana där grejer. Det kommer bli rätt intressant. Ja, jag börjar då med så här att jag är då uppväxt i byn. Grimrott. Jag får ursäkta, min hjärna är lite. Ibland kan det vara lite slö. Så att i byn Grimrott, där växte jag åt i en familj med syra, fassa och en mussa som höll på med det absolut värsta skit man kan arbeta med. Jordbruk. Sån jävla skit. Men det är så här, alltså när man är en liten ork, en liten jävla knudd som springer runt och luktar bajs, då tycker man livet är jävligt underbart. Alltså det är så att man är i ork, i orkornas värld, så är man inte vuxen förrän man har fått hår på göken. Så att när man inte har hår på göken, då kunde man springa runt ute i byn Grimåt och leka och sånt. Och det gjorde jag ju också tillsammans med de andra orkbarnen. Och jag träffade ju Svendur Klotpung när jag var ute och lekte med de andra barnen. Men det ska vi inte snacka om i detta avsnittet. Det snackar vi om i nästa avsnitt. Där ska jag snacka om hur jag och Svendur Klotpung träffades. Och ja, i detta då så, det var liksom, när man var orkbarn så sprang man ju runt och lekte. Vad fan gjorde vi egentligen? Ja, alltså vi lekte ju med kälgda hästar och andra djur, så jävla rivligt. Kottar som man hade byggt upp och som gjorde ett som lite djur. Och sen så gick man runt och ibland så slogs man med pinnar. Det var inte lika roligt. Det gjorde ju ont som satan. Men det var jävligt viktigt att lära sig slåss med pinnar. För då håller man hjärnan i full fokus på att skydda sina släktingar, vänner, familj, by. Hela jävla konkurrensen. Så att man måste ju ha det. Men min familj höll på med jordbruk. Det sämsta jävla skitet man kan arbeta med. Fy fan. Alltså det är helt jävla värdelöst. Så när jag fick hår på göken så skulle jag ju börja arbeta med det jävla skitet. Och det tyckte ju inte jag var roligt. Så att jag vill ju helst bli jägare. Jägare och krigare. Det vill jag bli. För det tycker jag är så jävla roligt. Eller jag tyckte det. För att liksom, ni kan tänka er själv. Ni går ut i skogen och jagar en älg eller någonting sånt. Alltså, skjuter ni in en pilbåge och träffar den rakt i röven. Alltså det är så jävla kalabalik. Det blir så jävla roligt. Man springer runt där som en jävla yrhöna med en ilsken älg efter sig. Det är så jävla roligt. Alltså. Så, det är helt fantastiskt. Men det fick inte jag vara med om för att min morsa och farsa skulle tvunget jobba med sådana jävla jordbruk. Så att, ni kan ju tänka er själv där. Ligga på knä i flera jävla timmar. Alltså från solen går upp till solen går ner. Ligga på knä, plocka ogräs, plocka sten, plantera massa jävla pantoler och annat jävla skit. Så fruktansvärt värdelöst. Så att jag sprang ju mestadels iväg och var med lite andra folk som inte ville vara med sina arbetsuppgifter. Och då träffade jag ju Svendur Klotpung
Han är jävla idioten, träffar jag under den grejen. Ja, alltså vi hade ju träffats när vi var små också. Men ja, så att det ska jag faktiskt, ja, det kanske jag sa innan, jag kommer inte riktigt ihåg. Alltså jag var ju 5-6 tusen år gammal, så att min hjärna är lite sådär slö ibland. Så att jag kanske har berättat det innan, men skit det, jag säger det igen. I nästa avsnitt, då ska jag kackla om hur jag och Svendur Klotpung blev vänner. Så att ja, det var väl det hela. Så att nu fick ni reda på det. Min familj höll på med jordbruk och jag hatar det. Sånt jävla skitarbete. Så att, ja, i nästa avsnitt, då, ja, vad fan har jag sagt? Vi hörs då. Ha nu bra så länge. Hur fanns Johan stänger av den där?